dags att fortsätta på resan till 3 länder och 3 hav. Nåja, det långa introt har vi ju sett, så det kortar vi ner. Vi har seglat från Göteborg och kommit fram till Kragerö, en vacker by med underbar skärgård. Där är hamnen och där är vi i vår lilla vitröda ballad. Efter sol kommer moln, men vi tar en tur till Jomfruland, en moränö längst ut mot havet. Där finns även 2 höga fyrtorn man kan gå upp i och se på utsikten. Och ett litet men intressant fartygsmuseum som vi kan rekommendera. Sedan hittar vi en fantastisk lagun i Skutevika, nästan helt omgiven av kullar med lummig skog. Bara ett smalt litet sund leder in i den helt skyddade naturhamnen. Här infinner sig lugnet, lugn och ro. Vi är i Norge, men Martin pratar ett helt annat språk. Jag sitter här i Norge nu i en liten fjord där vi har ankrat och kommunicerar med svanar. Det är ganska svårt att lära sig av ett ganska avancerat språk egentligen. Så här gör man, kolla nu. Hej svanarna! På dig själv du. Svanarna fortsätter på sin väg och det gör även vi. Nu är vi i Kragerö-skärgården och ska ta köra in i en passage som heter Kreppa. Där till babord alldeles strax. Det där var väldigt smalt där, men 5-6 meter djupt i alla fall som grundas. Det är spännande att se när vi kommer runt kröken där. Den norska kusten har många sådana här smala men djupa passager. Vi seglar vidare mot sydväst och passerar Arendals fina inomskärsled i ihållande regn. Det är väl en fin båt, Leo, den kan vi köpa. Ja, rund och fin. Ja, en rund och fin båt. Lång med helikopterplatta, det har jag alltid velat ha. Helikopterplatta, ja. Ja. Fantastiskt. Och sedan ut på havet igen. 2 fyrar, den lilla torrbrunnan, den stora torrbrunnen. Det regnar och blåser. Men det är fin vind att segla. Vi tar natt i en fin naturhamn vid Skaueröja, just utanför Lillesand. Nästa passage är Blindleia. En drygt 10 distansminuter lång, smal, supermysig led inomskärs. Nu är klockan 7:30 på morgonen och vi åker vidare på vår färd. Där borta så ser vi Lillesand, en gemytlig liten stad här på norska sydkusten. Tyvärr så blåser det motvind och nästan ingenting heller just nu. Så vi går för motor, annars så skulle vi naturligtvis segla. Längs den vackra, lumriga Blindleia finns många bebyggda små paradisöar. Hade det varit soligt också så skulle det här ha varit en oerhört vacker passage. Och nu vaknar Leo upp. Går det? Går bra. Vad tyckte du om Blindleia? Var det vackert? Nej. Leo missade tyvärr Blindleia, men tar nu rodret när vi går vidare utomskärs i ökande busväder. Går det bra? Ja. Var är vi nu? Vi är på väg mot Lindesnäs. Och om det inte går ända dit så är det Olofsund, eller vad var det? Ja, eller precis. Mandal. Jag står i hårdkryss i alla fall. Utomskärs. Jag har sett flera tumlare också. Någonstans långt där inne finns Kristiansand. Regnet fortsätter och vinden ökar allt mer. Skagerrak visar sitt gråa ansikte och vågorna blir också allt större.
Det blir svårare och svårare för oss att fortsätta. Till slut faller vi av i något land och tar en välbehövlig paus i Ny Hällesund. Här är väl Norge från sin bästa sida, eller vad tycker du, Jeanette? Ja, får man väl säga. Ja, det känns väldigt skönt. skönt. Det är så här det är i Norge. Vi behöver en ny plan. Beslutet blir att ta natthamn och vi hittar en annan fin och skyddad lagun där vi lägger oss på svaj. Men snart gryr en ny dag. Nu tittar solen fram. Mandal blir nästa hamn. Hej, nu kommer vi in i Mandal. En jättefin 800 meter lång sandstrand här bakom oss. Den måste vi prova. Den här badstranden heter Kanelen. För om man tittar i sanden så är det vit sand, men sen är det som att någon har strött kanel på sanden. Jättefin strand. Vad är det då? Det är minst 3 grader kallare än Hunnebo. Det där kallas kärringbad. Sommaren fortsätter och det gör även vi. Nu är det inte speciellt långt kvar till vårt västliga slutmål. Men först tittar vi in i Båly och Spangereid. Båly Spangereid har en fin hamn och det som kanske ser ut som en halvt sjunken container är faktiskt en spektakulär gourmetrestaurang där gästerna sitter under vattnet och tittar på fiskarna genom stora fönster och samtidigt äter den goda maten. Tyvärr är det flera månaders kö för att få boka bord där, så för vår del blev det till att gå till affären och laga till något själva. Kanske lite norska fiskekakor eller något annat. Leo kom och hämtade oss och hittade även något som han hade längtat efter. Våfflor. Hej! Har ni våfflor? Ja. Hur många ska du ha? En. Kvällen bjöd sedan på en riktigt trevlig överraskning. Det är alltså så att vi här i Båly hamn hade tänkt att göra något norskt idag innan vi lämnar Norge. Så vi gick till fiskaffären och tittade lite grann. Men så träffade vi fiskaren som vi ska intervjua sedan och då kom man in med en stor fångst med fisk och då fick vi 2 stora fiskar som är nu här på grillen här. Och vi fick lite panik, vi vet inte hur man gör när man grillar eller hur man rensar fisk och allt sånt där, men då kom det en vänlig norrman som hjälpte oss också. Så det är en piggvar och sen den andra fisken vet vi inte vad det var faktiskt. Men norrmannen sa att det är de 2 finaste fiskarna som finns. Så det blir superspännande här. Det blir lite norsk fiskfrossa. En norsk upplevelse, precis vad vi hade tänkt. Marulk och piggvar, det är delikatesser som vi inte äter varje dag. Norge är fantastiskt på fisk. På platsen finns även en kanal som ger en genväg förbi Lindesnäsområdet. På grund av de låga broarna kan bara motorbåtar passera i Spangereidkanalen. Men vi har ju en gummibåt. Nu kommer en vattenskoter också. Med oss på resan har vi även en undervattensdrönare, Gladius Mini. Och Martin och Leo ger sig ut på en undervattensfärd i den djupa fjorden utanför Båly. Då tar vi upp den för idag då. Har vi varit nere på 82 meters djup och man såg just ingenting. Det var kolsvart där nere och så när vi kom ner till botten så rörde vi upp en massa grums som såg ut som snö. Det såg ut som det snöade. Men den har gjort ett bra jobb. Gladiusen. 82 meter djupt. Det är inte dåligt, så djupt skulle jag aldrig klara att simma ner själv. Skulle du det då? Nej. Kolla på härvan här nere. Det ser ut som spaghetti.
Om hela havet var så skulle jag vilja bada hela tiden. Ja. Eftersom vi inte kunde komma in på den fina restaurangen tar Martin en titt på den med undervattensdrönaren. Det fina vädret håller i sig och nu fortsätter resan, den sista biten ut till Lillehavn, en bit ut på Lindesnäshalvön. Nu har vi kommit så långt västerut som vi ska på denna seglats. Men det mest spännande av allt återstår. Missa inte nästa avsnitt av vår resa på 3 hav, nämligen överseglingen till Danmark. Den gamla Nordsjön som svallar och brusar ska korsas. Flaskpost ska skickas och det gäller att hitta fram till rätt plats på den danska västkusten utan att bli påkörd av fartyg eller att drivas för långt ut mot England. Vi ses!